Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi testa ett fullt ansikte med märket Face. Face är ett sånt här riktigt gammalt going-märke från Sverige som har funnits sedan tidernas begynnelse. Och det är ganska bortglömt och jag tänkte att vi skulle testa ett fullt ansikte med Face-produkter. Jag har i stort sett till varenda steg, så jag tänker att vi hoppar in i den här videon. Glöm inte bort att jättegärna lämna en liten kommentar vad du har för minnen utav Face, för att det här är ju som sagt verkligen ett retromärke, men som jag tror att får göra en liten comeback. Vi får se. Den här är jag mest taggad på av allting, tror jag. Det är deras Fresh Face Foundation. Den ser skitfin ut. Men vi börjar med ögonen i vanlig ordning. Det första som jag har att testa är iFix, och det tänker jag anta är en ögonskuggsbas. Den heter bara iFix och det är ingen, det står ingen beskrivning, den kommer inte i någon kartong eller liksom så. Det är inte hela världen, absolut inte. Ska ta någon bra pensel här så ska vi se. Undrar om den är färgad eller om den är genomskinlig. Jag skulle gissa på att den är genomskinlig. Vi ska se här. Okej, den är ganska hård. Den kanske behöver mjukas upp lite. Ska jag se. Nej du. Den var färgad, hörni. Då smetar vi ut den här över hela mina ögonlock och bländar ut med en svamp. Jag vet ju inte då om den här heller finns i flera färger. Det här kan ju bli nice. Jag gillar ju verkligen färgade baser. Jag gillar också verkligen när de är typ lite mer, vad ska man säga, lite mer kladdiga liksom. Men jag smetar ut det här på locket så ska vi se hur det känns. Jag vet ju inte om den här kommer bara i en färg eller inte. Men den är väldigt ljus, den är nästan vit. Och det kommer ju såklart göra, och det är nog antagligen tanken också, att den ska poppa färgglada ögonskuggor. Det har jag ju några stycken. Så det ska bli väldigt spännande. Och se hur det blir. Jag ska se vad som händer om jag går med en liten svamp över. Det är verkligen en... Oh, den lyfter. Okej, inte svamp. Jag tar en lite större pensel här istället. Och se om jag kan mjuka upp den lite grann. Och typ jobba in den lite mer i locket. Så att den inte ligger uppe på. Då kommer allting att creasa och lägga sig liksom i fula linjer. Jag vill inte ha några mjuka... Eller, jag vill ju givetvis ha mjuka kanter även på en ögonskuggsbas. Den är kladdig. Som sagt, använd inte en svamp, då lyfter den direkt. Body Lux. Den är väldigt, väldigt ljus, men alltså som sagt, jag har inget problem med det. Jag ser bara svårt att använda den här om man kanske är lite mörkare än vad jag är. Jag har tre stycken matta skuggor, en lila, en gul och en typ beige eller vit. Sen har jag två stycken krämskuggor. Och de ser ut så här. Det är en typ en marinblå, eller en, nej inte marinblå, men typ en ljusare skimrig blå. Och sen har de, jag vet inte varför kartongerna är olika stora. Jag tänker att det här kanske är en del av deras rebrand, typ att de håller på och fixar saker. Oh, den här var ju fin. Åh, tyll heter den här, kolla den här ska vi nu använda. Jag tänkte att vi skulle göra någonting relativt mjukt. Because it's summer, det får väl bli den här gula då tänker jag. Jag kan nog inte använda både den gula och den lila i samma. Så jag tror att vi gör en liten gul sotning med den här tyll då på locket. I think that's gonna be real nice. Så då börjar jag med en riktigt stor och fluffig pensel. Det här är från Hiccup. Låt oss se om... Kolla vad fin gul på den här basen också. Kolla, wow. Superfin och pigmenterad gul. Kom ihåg då att jag testar den här uppe på en kladdig bas. Och det kommer absolut att spela roll. Men ni ser ju vad gul den är. Gud, jag kommer bli som en sol idag. Älskar gul ögonskugga. Så himla fint. Jag fokuserar på övre delen av mitt crease. För att jag ska ju lägga den här krämskuggan tänkte jag då på locket. Så det blir lite mer så här orange varmt liksom med lite skimmer. Bländar superfint verkligen. Jag skulle kanske använt min vanliga ögonskuggsbas på ena ögat. För att typ kunna avgöra, men det här ser jättefint ut. Packa på först lite grann eftersom basen är kladdig. Jag liksom stämplar den lite på plats och sen börjar jag flänga runt.
So far so good. Den här ögonskuggsbasen känns riktigt nice. Alltså jag tänker så här lite när det kommer till ögonskuggsmärken som Face. Även om det inte är så coolt längre, hade alla produkter varit dåligt så hade märket inte funnits kvar. Förstår ni? Utan jag tror att mycket av de här grejerna kommer att vara sjukt fina. För att annars så tror jag liksom att de hade konkat. Och Face finns ju fortfarande överallt, så... Alltså, I'm very jello. Jag gillar den här gula supermycket. Jag är inte universums biggest fan av singelskuggor, jag föredrar paletter. Desto större, desto bättre. Men, det är personlig preferens. Jag vet jättemånga som föredrar singelskuggor. Jag tar en helt ren pensel nu och går längst upp. Det gör ingenting att locket inte är perfekt. För att där ska vi ändå lägga skimret. Men, superfin matt skugga. Det ser lite torrt ut. Svårt att veta om det är ögonskuggan eller om det är ögonskuggsbasen. Det är antagligen ögonskuggsbasen. Och givetvis i kombination med den här matta skuggan liksom, så blir det ganska matt. Men jag tror att det kommer att rätt till sig när vi lägger liksom, det här är ögonskuggsbasen och skuggan, och när jag lägger en krämskugga på locket så tror jag att det kommer vara nice. Och så här ser den ut, och det är krämögonskugga, färgen är tyll. Nu ska jag ha en bra pensel bara. Nu hoppas jag, annars vet jag inte riktigt vad jag ska göra, men det löser vi väl som alltid. Att den här sätter ner sig själv, annars kommer vi ha ett problem liksom. Jag börjar längst ner på locket liksom, och stämplar upp. Superfin, inte jätteskimrig dock. Och jag vet inte, det känns typ inte som att den kommer torka ner. Och det blir ett problem, då kommer det ju lägga sig direkt i fina linjer. Men jädrans fin färg, den har som en duokrom mellan orange och guld. Jag tar lite av den första penseln och den gula och stampar över kanten bara så att jag kan hjälpa till att blända den. Det är locket som är lite tricky. Som inte ser så jättefint ut. Så jag försöker att inte vara där så jättemycket och få störa den. Men jag vill samtidigt att överdelen ska vara bländad, och det tycker jag att den börjar att bli. Alltså, det är svårt med krämskuggor, men det är också sådär, krämskuggor måste vara lätta för att man ska palla, orka hålla på. Men det ser ändå fint ut, från det här hållet så tror jag att det ser ganska bra ut. Det är precis här inne på mitt lock som det har släppt. Och lite här nere, men inte lika mycket på det ögat. Jag vet inte vad jag gjorde skillnad riktigt. Men jag låter dem torka helt innan vi synar dem och ser hur de ser ut. Okej, jag har suttit här en ganska bra stund och de torkar ner, men det ser absolut inte perfekt ut. Ni kommer få se närbild sen ändå när jag visar foundationen, så kommer ni få se vad jag menar. Men det har liksom släppt lite och det blir inte jämn pigmentering. Kanske blir det skillnad om du bara ska ha krämskuggan på locket liksom som det är. Den här skulle vara jättefin som det. Men på det sättet som jag sminkar mig så är det inte en favorit. Kanske hade det funkat bättre om det inte hade varit en matt skugga under. Men då vet jag inte om jag hade använt det, för det är inte så jag brukar sminka mig. Så krämskuggan får en pass om du ska använda dem helt på egen hand. Vi får se. Jag har en mascara i alla fall. Det här är deras Lash Booster. Och jag har ju verkligen hållit på med fransserum och så i flera veckor. Så mina fransar är äntligen lite bättre än vad de har varit. Så det är lite roligare att testa sånt här. Det här är i alla fall Lash Booster Mascara ifrån Face. Och det är en relativt standard wand. Vi ska se här hur den är. Jag kommer ha lösögonfransar på mig sen, för att jag gillar ju det. Men det ska ändå bli kul att se hur den är. Den verkar separera otroligt bra. Ja, verkligen en fin separation. Och de blir otroligt långa. Men inte så fylliga liksom. Förstår ni? Långa, väldigt separerade och inte så fylliga. Jag tror att det är en sån typ av mascara som jag faktiskt föredrar. Det blir inte klumpigt. Och det betyder också att de antagligen inte kommer att smälta av på samma sätt under dagen, tycker jag. Det här är också en typ av mascara som jag föredrar i mitt makeup artist kit. 100%, som är liksom separerande. Gör det du ska. Vill man ha fylligheten så hade jag tryckt hit ett par singelfransar eller så. Om jag hade sminkat någon annan. Men alltså verkligen
Superfin mascara. En av de bästa som jag har testat på ganska bra stund faktiskt. Jättetrevlig. Jag gillar verkligen färgen på den här ögonskuggan. It's nice. Okej, okay, mascaran I really like. Jag har också en brow fix, men jag har redan gjort mina bryn idag för att halva dagen har redan gått när ni ser den här. Så jag kommer inte testa den idag, men det finns en brow fix och den är clear. Men som sagt, jag har redan fixat mina bryn idag och det har jag gjort med, där är den, Anastasias brow fix. Och det är som sagt, gud jag tittade inte ens till dem innan den här videon, men det är som sagt för att jag, halva den här dagen har redan gått och jag har redan varit bland folk. Men jag sätter på mig ett par lösögonfransar innan vi fortsätter med ansiktet. Alltså nu när ögonen är 100% har torkat, det är helt torrt när jag trycker här liksom, det kommer ingenting, så ser det faktiskt ganska bra ut. Det är som sagt lite på inre delen här. Vet inte vad jag gjorde skillnad, men nu är fransarna på i alla fall. Nu ska vi använda en primer och det här är Face Primer for Perfect Skin. Och det står bara det. Och så här ser den ut. Jag tror att det är en ganska standard... Fan. Jag tror att det är en ganska standard pore minimizer, men den ser lite skimrig ut. Så vi ska se här, jag ska ta ut lite. Det ser lite skimrigt ut, vi ska se. Ja, det är definitivt en silikon primer. Det kan man ju se. Den är ju extremt silikonig. Jag skulle säga att den här är extra bra om man har större porer. Som man vill liksom, vad ska man säga, jämna ut. Eller om man har en känslig hudtyp. Och varför då säger ni? Jo, men det är helt enkelt så att en silikonprimer, den lägger sig också som en barriär mellan din hud helt enkelt, dina hudceller. Och ditt smink. Vilket gör att det blir liksom som ett skyddande lager. Så om ni ofta blir känsliga mot saker, då är det superbra att använda en silikonbaserad. Den är väldigt silikonig, man blir väldigt glatt, men huden ser ju fantastiskt fin ut. Jag ser liksom så blurrad ut. Och så har den lite lyster i sig, som ändå gör att jag inte ser dötorr ut. Och jag är ändå torr idag. Men det som jag är mest taggad på är ju Fresh Fade, nej. Fresh Face Foundation. Jag har den i två färg. Det är fräsch och satin. Den ljusa är fräsch och den andra är satin. Jag tror att satin är bättre nu i och med att det är en liten bit in på sommaren. Oj, var den? Nej, det var en sån. Det är bara en pinne liksom. Okej, det är en spatel. Det är inte jag världens biggest fan av då. Men vi ska väl se här då. Jag hoppas att den här är sån här lätt fräsch liksom foundation. Jag börjar lite grann med fingrarna, bara för vi ska se täckningsgraden, tänkte jag. Oj! Den hade högre täckning än vad jag trodde. Färgen är perfectly, så det här är då färgen satin. Okej. Jag hade blött en svamp. Den är redan hunnit slarva bort. Är det här inte ändå ganska typiskt mig? I found it. Ska vi se, jag ska kladda av mig på den här. Låt oss blända ut det här. Det här är bara en beauty blender. Inte från Face, utan från märket Beauty Blender. Okej. Spontan första intryck är... Och mitt spontana första intryck är... Mattare än vad jag trodde. Medium täckning. Fin, men... Lite kakig. Den ser också ut att oxidera lite grann. Vilket kanske inte är det bästa. För er som inte vet vad oxidera betyder, så är det när en foundation, jo, den oxiderar definitivt, det kan jag säga. När en foundation blir mörkare när den kommer i kontakt med huden eller luften än vad den då är vid direkt applikation eller i flaskan liksom. Så att sen när den kommer på huden eller sådär, så blir den liksom mörkare. Jag tror att man ser det ganska väl här, det har jag inte hunnit blända den än. Men i mitt fall den här gången så gör den, här ser man det verkligen, vart det var. Den oxiderar absolut och det är inget världsproblem för att, alltså, vad ska man säga då? Vet man om det så kan du ju anpassa det. Du vet att den här är mörkare till exempel eller du vet så. Men problemet är ju när man inte vet det. Man går in i butik, man kladdar lite. Och man går ut och tänker att man har valt rätt och sen blir det åt helvete för mörkt. Eller fel underton eller vad det nu ändrar för någonting. I mitt fall så blev den här inte direkt fel underton.
Men den blev lite mörkare och det gör ingenting när jag ändå har relativt mycket solbränna. Alltså den är väldigt fin. Jag tycker att den har en ganska satinfinish. Alltså att den är, vad ska man säga, jag vet inte riktigt vad den beskriver för att vara. Så jag har liksom bara namnet att gå efter. Jag läste givetvis när jag bestämde att jag skulle göra en face-video. Men det här är, den har i alla fall aloe vera och larchy tree extract. Jag hade nog antagligen kunnat ta den här. Jag funderar på om jag ska ta lite av den ljusare. Så här i mitten av ansiktet, inte allt det där kanske. Jag gillar inte applikatorn, jag önskar att det hade varit en pump. Det här är ju inte istället för concealer, men jag skulle vilja ha lite mer täckning. Och då kan jag lika bra ta den lite ljusare i mitten av mitt ansikte. För det är typ där jag vill ha lite mer täckning ändå. Näsa, haka, kinderna där jag har min rodnad och så. Men nu ska jag få se hur den ser ut nära givetvis. Innan, jag tänker att vi gör det innan concealern. Så får ni se verkligen hur den här är på sitt egen hand. Min hud är väldigt fin just nu, så den borde sitta perfekt och det gör den inte. Den är lite fläckig. Och den ser lite kakig ut, men inte, absolut inte katastrof någonstans. Would 100% använda igen om det var den här jag hade hemma liksom. Men den är inte jättefin och den är lite för torr. Den är inte nödvändigtvis jättematt för man har lite glow i huden. Men den känns ganska, jag känner mig ganska torr i ansiktet liksom. Men ni ska få se riktigt nära. Och vid det här laget så vet ni säkert att jag brukar sänka även ljuset ganska mycket. När jag är så här nära, det är för att ni verkligen ska se min hudtextur och så. Här ser ni att den inte riktigt har täckt rodnaden. Den är lite kakig liksom över läppen. Här liksom. Jag har några blemmor för att jag har precis haft mens. Så det är lite så här, ja, lite blemmigt. Det är lite torr och så, men det ser fint ut. Jag tror kanske att en hudtyp som har mer naturlig lyster, alltså är oljigare än mig, skulle tycka att den här sitter jättefint på huden. Men den torkar ner själv. Jag tror inte att den här behöver sättas speciellt mycket, vilket jag tycker om. Sen tror jag att det här är concealern då. Jag har alltså Magic Wand. Och jag kan ju bara tänka mig att det här var concealern då. Jag är inte så bekant med face, så jag är inte så, det kommer jag ju vara efter den här videon givetvis. Jag har den i alla fall i två färger. Och vi ska se här. Det är färgerna, de är inte riktigt likadana. Undrar om det är samma produkt men de har bytt förpackning. Det är i alla fall ett och ingen färg. Ska vi se, ett och original. Får väl ta upp och se. Det här verkar vara då färgen original. Konstigt system. De har lite udda grejer, typ de här då heter båda Magic Wand. Förpackningen är lite olika. Kartongerna är lite olika som på krämskuggorna. Här kommer det nog jävla inte mycket. Nu då. Okej, den här skulle nog kunna funka. Original är ganska rosa i undertonen, men det verkar nog, kan nog funka. Det här är snurr. Det här tror jag att jag föredrar. Slipper man vänta lika länge eller sitta här och få kramp i tummen. Men nu får jag kramp i hela handen istället. Det är ju väldigt bra med såna här typer av pennor för att de är vad heter det? Airless pump, så man får ut allting. Så här ser de ut bredvid varandra. Båda är väldigt rosa. Jag kommer använda den här som heter nummer 1 för att den är lite ljusare än den andra. Jag är helt övertygad om att jag hade kunnat använda båda. Jag kommer lägga lite, nej vet du vad, jag tror faktiskt inte att jag hade kunnat använda den mörkare. För att den här var inte så ljus som jag trodde. Den såg så ljus ut i pannen eller vad man ska säga, i förpackningen. Men inte så mycket annat, jag har inte så jättemycket annat att täcka än under ögonen. Så det är där jag gör och jag kör med en liten svamp som jag gjort förut givetvis. Oj, otroligt återfuktande, det kan jag säga på en gång. Och väldigt fin täckning faktiskt. Jag trodde nog att den här skulle ha lite mindre täckning. Det här är också dock inte kanon. För att om jag har en så matt foundation och sen ett väldigt lystrigt underöga, så kanske det inte alltid sitter så himla bra. Med det sagt så har jag ett löspuder att testa, så jag får väl bli mattare helt enkelt. Sjukt fin täckning. Inte full täckande, men väldigt fin täckning. Mer än vad jag behöver. Otroligt fint återfuktare, jag tror att ni ser hur otroligt lystrigt det är under. Och jag är helt övertygad om att man skulle kunna
ska vi se här vilken färg jag använde. Highlighta lite mer än liksom i resten av ansiktet. Om man bara har en ljusare färg då än sig själv. Nu ska vi se. Då bara upp jättelite till produkt. Highlighta lite till i resten av mitt ansikte. Jättefin den här. Fantastiskt fin. Super super fin concealer verkligen. Jag har ingenting negativt där att säga om den. Beroende på hur den sitter sen då. Jag har två stycken löspuder. Jag ska ta lite även om det inte är det här steget. Jag har ett krämrouge. Jag har också två puderrouge. Nej vet ni vad, jag använder puderrouget för jag är lite rädd att den här basen är lite för matt för det här krämrouget. Men det är som ett litet wheel man kan skulpa ur. Men jag har två stycken löspuder och jag tror definitivt att färgen loose powder i färgen råg är den som kommer passa på mig. Det är med en liten sån här, det gillar jag. Spegel. Oj då. Explosion. Jag fick också en puderpuff. Ska vi se här. Så ska vi se. Jag gillar ju verkligen att jobba med puderpuffar. Då brukar jag göra någonting som vi brukar, makeupartister brukar kalla för ladda. Då duttar jag och liksom jobbar in det i puffen. Superfin och mjuk puff, det kan jag säga på en gång. Jag gillar att den har lite stadga i sig. Alltså att det är lite, det är ordentligt med fyllning i den liksom. Så att den inte är för platt, för då är den svårare att jobba med tycker jag. Okej, den här concealern och det här pudret ihop. Holy schmoly hörni. Nu ska vi se här, jag ska bara snurra på den och först ta ut concealerrynka. Okej, jag lägger också lite grann på näsan. Nu har jag mycket solglasögon och sådär. Nu är klockan ganska sent här så det blir inte så jättemycket mer solglasögon idag men... Okej, mina underögon ser fenomenala ut. De här är helt klart bäst hittills. Inget snack om saket. Löspudret och concealern ihop ser amazing ut. Så himla fina verkligen. Jag ska göra klart mina ögon sen. Jag ska bara lägga gult och så under. Men jag fortsätter. Och jag har en bronzer här. Och det här är Face Stockholms bronzer i färgen Ibiza. Och den kommer lite så här, den ser lite använd ut men jag tror inte den är det ut, jag tror bara den är ganska pudrig. Färgen ser ut att vara amazeballs på mig och jag gillar ju att applicera bronzer med en stor fluffig pensel. Det här har blivit en ny favorit hos mig, det är Flares stora, den heter Jumbo Powder Brush. Inte superpigmenterad bronzer, kan jag säga direkt. Oj då, vad mjuk och fin. Den här kommer också vara riktigt bra i min bok. Okej, de har helt klart lite, det är lite inconsistencies om man säger så. En del saker toppenbetyg, en del saker not so much alltså. Och det är lite så här, det blir lite svårt att handla från ett sånt märke. Man vet ju inte vart man ska handla liksom, men den här videon hoppas jag ju hjälper er lite grann. Den här bronsen var också jättefin. Jag håller och försöker behålla bort mitt hår lite grann, jag ska släppa ner igen sen. Superfin bronzer, otroligt ljus. Vilket jag uppskattar givetvis eftersom jag är super super pale. Jag ska bara ta bort de här concealer swatchesarna på min hand för att de kladdar snart av sig på hela mig. Och vi ska faktiskt gå ut och äta jag och Fredrik sen. Så jag vill inte se förstöra min klänning. Rouge, jag hade då två stycken puderrouge och jag har Devoted och Blossom. Och jag tror att jag ska ta den som är lite mer färgglad. Det här är Blossom, jättefin. Älskar förpackningar på de här, påminner mig otroligt mycket om Palinas förpackningar. Jag tror att jag tar den här då, som heter Blossom. Sen tar jag bara en mellanstor pensel, även den här är från Hiccup. Ser ut att vara mediumpigmenterad också. Jag vill ha ganska mycket rouge. För att jag känner mig lite platt och tråkig i ansiktet just nu faktiskt. Jag brukar inte vara så här matt. Jag hoppas att highlighten kan leverera. Det finns ingen mist så jag får väl kanske avsluta med en liten. Eftersom ni tyvärr inte får något wear test idag så får jag väl avsluta med en liten. Nu känns det mycket bättre, med lite mer rouge. Med en liten sprits av en glow mist sen så kanske det gör stor skillnad. Både rouget och bronsen jättefina. Jag föredrar rouget, jag gillade verkligen. Förpackningen på rouget också. Det måste jag säga. Highlighten kommer in en liten grön ask så här eller gul. Och den är i samma fyrkantiga. Ska se här. Ah, det här är en kräm. Det var ju inte så bra att jag gjorde det där först då. Jag får helt enkelt göra så här.
Och hoppas att det går bra. Och hoppas att det går bra över puder. Okej, okay, what? Okej, okay, den var väldigt fin. Men jag önskar att jag inte hade puder här. Fan också. Jag tänkte inte på det. Det stod ingenstans att det var en cream highlighter. Förrän man öppnade den. Alltså på hemsidan gjorde det säkert det. Men inte... Oj, vad fin. Jag testar direkt nu med svampen och ser om det blir fint också. Det blir det. Nej, men det sitter fint över puder. Lite svår att blända bara. Och den här är lite ljus till den här basen. Alltså... När jag beställde de här grejerna. Då... var jag lite ljusare. Sommaren hade inte kommit om. Jag har liksom inte hunnit förrän nu. Jag känner mig ändå mer alive nu, kan jag verkligen säga. Den är super super fin. Och sitter faktiskt superfint över puder. Det var bara lite lite mer svårjobbat, men den har inte lyft varken pudret, basen eller råset och ingenting. Så väldigt väldigt fint. Jag hade önskat att det var något mörkare, liksom dovare färg, men jättefin. Sen har vi läppar kvar bara, eller? Och då har jag 3 stycken läpppennor. Jag ska välja en här. Utan att behöva slita ut alla. Jag har i alla fall Sheila som ser brunare ut. Sedan har jag Laura och Bella. Jag tror att jag tar den här som är lite brunare kanske. Jag ska välja läppstift först kanske. 3 stycken läppstift med. Det är Cream, Mocha och Matte Sahara. Vi ska väl se. Jag sliter väl upp dem här. Jag tror inte att läppstiftsförpackningarna matchar innehållet. Men jag vet inte helt säkert. I don't know. Hon på Face som hjälpte mig med denna beställning var ju supergod. Åh gud, vad snygg bullet. Wow. Åh, den här måste jag ha. Okej, den här ska vi definitivt ha. Men jag vill titta på de andra också. Förpackningarna såg skitfina ut. Ska se här. Åh, de är likadana allihopa. Det här är cream. Också jättefin. Shit, hon har valt jättefina läppstift. Ska vi se. Skål, jag slängde något i marken. Åh, den här! Gud, hur ska jag nu kunna välja? De här kartongerna hivar vi. Jag kanske ska ta... Nu tar jag bara en läpppenna och så väljer jag läppstiftet efter läpppennan istället. Det här är färgen. Jättefina läpppennor också. Lauren. Åh, den ser ut valt så här. Mauvy, rosa, brun-ish. Superfin färg på mig. Ganska torra läpphänder, vilket jag älskar. De får inte vara för krämiga. Då kan jag lika bra skippa pennan. Pennan är ju till för att det ska hålla bättre, liksom. Okej, den här läpphännan får också 10 av 10. Fy fan vad konstigt. Vissa saker är verkligen så här, I'm never gonna use that again. Och vissa är skitfina. Jag tror jag ska använda den sista, mocka, eller... Jag sa direkt, jag ska använda den här, den första. Om båda så fin. Jag tar den här. Det här är mocka. Jag tror att den här kommer matcha jättefint. Jag tror också att jag behöver lite värme liksom. Åh! Okej, jag älskar den här färgen. Känns som en standard läppstiftsformula. Inte jättematt, inte jätte... glansig. Åh! Älskar. Besatt! Så fina färger. Den här... I really like it. I really do. Jag gör klart ögonen en supersnabbis och sen pratar vi. Och där är jag färdig med mitt lilla test av Face. Och jag tycker att det finns några givna favoriter. Mascaran tycker jag jättemycket om. Alla läppprodukterna kändes jättebra. Jag tycker de var jättefina. Känns jättebekväm att komma använda massor. Jag tycker att pudret i kombination med concealern är typ det bästa. Och resten är ganska mediokert. Bronsen och så är absolut inte dåligt. Jag tycker att primern kan funka bra. Det är svårt att veta om det är ögonskuggsprimer eller krämskuggan eller mattaskuggan som är problemet, men jag älskar inte dem. Jag måste dock säga att den här gula är ordentligt gul och det är svårt att hitta en bra gul ögonskugga. Så det har de ju gjort jättebra. Men det är jättekul att testa. Jag ser fram emot att testa lite andra färger jag ska hålla på här hemma. Men jag tycker generellt att det är ganska kul. Så jag kommer definitivt kunna tänka mig att testa mer Face i framtiden. Glöm inte bort att lämna alla era erfarenheter av Face här nere i kommentarsfältet. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!